Nu ska det bli två exempel om direkt proportionalitet. Det första exemplet handlar om lösgodis. 350 gram lösgodis kostar 2,10. Vad kostar då 800 gram lösgodis? Det vill säga om vikten ökar, vi köper mera, då ökar också priset. Och det är det här som betyder, eller menas med direkt proportionalitet. I samma proportion som vikten stiger, i samma proportion ändrar också priset. Det vill säga det ökar också. Så börja alltid med att skriva en tabell. I den här tabellen så har vi vikt och pris. Det behöver inte vara några snygga tabeller, utan du gör en skiss helt enkelt för dig själv så att du vet hur du lägger upp din analogi. 350 gram. Det kostar 2,10. Och sen är frågan, vad kostar då om du köper 800 gram? Alltså det kallar vi till x. Och härifrån får du då din analogi. Förhållande mellan vikten, alltså 350 gram dividerat med 800 gram. Du får ha enheterna med, men du behöver inte. Förhållande mellan vikten är samma sak som förhållande mellan priset. Och sen gäller det då att ta korsvis multiplikation. Börja med den delen där du har x först, så 350 gånger x, alltså 350x. Och sen multiplicerar du 800. Röda strecken där, 800 gånger 2,10 som blir 1680. Och sen tar du, för att ta reda på vad 1x är, så dividerar du med 350. Alltså blir x 4,80. Det vill säga 1680 dividerat med 350 är 4,80. Alltså svar 800 gram godis kostar 4,80. Fundera alltid efter att du har kommit till ett svar att är det rimligt. Om 350 kostar 2,10. Då har du köpt lite mer än dubbelt. Då ska priset också vara lite mer än dubbelt. Och det stämmer. Följande uppgift. Har vi en Porsche 911 Turbo S. Den förbrukar 9,1 liter på 100 km. Hur mycket kan man då räkna med att den förbrukar på 260 km? Igen, börja med en tabell. Vi har sträcka, det vill säga hur långt man kör, och sen har vi förbrukning eller bensin. 9,1 liter på 100 km, alltså kör vi 100 km, så förbrukar den 9,1 liter. Och frågan är, om jag kör 260 km, hur mycket förbrukar den då? Alltså då nämner jag det till x, hur många liter går det åt? Så förhållande mellan sträckan 100 och 260 är lika med förhållande mellan hur mycket bensin den använder. 9,1 till x. Igen, börja med den multiplikation där du har x först. 100x. Och sen tar du 9,1 gånger 260 som blir 2366. Och får ta reda på vad 1x är. Alltså hur mycket bensinförbrukningen är, så dividerar du bort det som står framför x. Alltså x är lika med 23,66. Avrunda till ungefär 23,7. Så svar, 23,7 liter förbrukar Porsche på 260 km. Lycka till med direkt proportionalitet.